Känner du någon artist som inte har eget företag? Nej. Grönvall, Ja. nu är vi på O2 Arena Yes. i London. Ja. Vad ska du göra här? Här ska jag gigga ikväll. Jag har förbandet som soundcheckar där nere just nu. Lite roligt är att här giggade jag med mitt förra band. Trummor. Här giggade jag med mitt förra band 2019 och då öppnade vi för Skid Row. Och ikväll ska jag gigga med Skid Row. Jag stod här uppe då och så tittade på bandet. Men nu ska jag få vara på scenen med dem istället. Det är ju jävligt kul. Hade du någon aning om att du behövde vara egen företagare för att vara artist? Det var gitarr eller? Det där var en liten gitarr, ja. Jag hade ingen aning om att jag som artist behövde vara egenföretagare. Det fick jag lära mig den hårda vägen, kan man säga. Anledningen till att jag kan göra det här idag är ju för att jag är egenföretagare. Så är det. Hej Simon! Hej Erik, härligt. Nu är vi tillbaka i Sverige. Tillbaka i Sverige. Från alla stora scener på kontinenten. Exakt. Du har ju spelat över hela världen. Ja, i princip. Inte Sydamerika än, men det kommer vi göra i år. Jaha, Ja. spännande. Mm. Men du, jag tänkte vi skulle backa bandet lite grann Ja. och gå tillbaka till gymnasiet. Ja, Du gick på estetprogrammet, estetprogrammet ja. musik. Eller- Sammusik. Sam Så här musik. kombination. Ja, man Okej. behöver ju de vanliga ämnena också tyvärr. Ja. Ja, men du var ju ganska tidigt inställd på att du vill bli artist. Ja. Ja. Hur gick det till från det att du fick den här idén om att du vill bli artist tills dess att du faktiskt fick ditt första uppdrag som Åh artist? herregud. Jag ska snabbspola det. Ja. Jag började på, mina föräldrar satte mig på ett musikdagis när jag var väldigt liten. Så att jag fick, musikintresse kom väldigt tidigt. Ja, vad gör man på ett musikdagis? Sjunger, typ har så här rytmik, man lär sig klappa i takt och lite sånt. Lite mer fokus på musik helt enkelt. Och sen så, pappa var musiker, han spelade i ett dansband på 70-talet som hette CGS. Och han, så att jag hade ju mycket musik hemma och han spelade gitarr och sådär. Så jag lärde mig spela gitarr när jag var typ i 12-årsåldern. Och sen så i gymnasiet hade jag lite svårt att hitta min plats. Jag visste inte riktigt vilket program jag ville plugga och hur jag skulle liksom... Ja, det kändes som att jag hittade inte riktigt min plats. Tills det att jag gjorde en audition. Jag hade ett sabbatsår mellan mina program faktiskt. Det var så här, nej, det här går inte. Jag behöver liksom fundera över vad jag vill göra. Och sen så fick jag möjligheten att göra en audition till en skola som heter Viktor Rydberg i Stockholm. Jarlaplan, som musikinriktning och kom in. Och musikintresset växte ännu mer. Jag var med i en musikal där och jag insåg bara shit, jag tänkte att jag skulle vara gitarrist. Men jag började sjunga och sången tog över helt. Jag bara, fan jag kan ju sjunga, okej, det kanske är det jag ska göra. Hade huvudrollen i musikalen We Will Rock You, Queen-musikalen i skolan där. Och sen efter gymnasiet bara gjorde jag allt jag kunde för att få jobba med musik. Jag hade några band däremellan också, men det har vi snabbt spolat förbi. Var du sångare i de banden eller? Ja, jag var sångare i de banden. Och började skriva musik och sådär. Och så att musikintresset har liksom funnits hela tiden. Det var bara det att jag tror, antingen så var det så att jag inte riktigt vågade hoppas på att jag skulle kunna leva på det. Eller så var det bara det att jag fortfarande sökte lite, försöker hitta vad vill jag bli när jag blir stor. Och sen så jag visste att jag ville jobba med musik. Började jobba som karaokevärd för att få vara nära musiken. Jag sökte massa jobb, gjorde auditions för så här Wallmans som är restaurang där man går runt och sjunger och serverar och sådär och underhåller. Många artister som har tagit den vägen. Blev nekad 3 gånger. När jag var i gymnasiet så... Fick du någon anledning varför? Nej. Nej. Nej men det är som vanligt, typ så här. Vi har fullt i år. Ja, just det. Okej. Ja, Men vi det hör är av bra oss. nog, om ni vill ha mig då kommer ni ta in mig Ja, liksom. just det. Hur fullt det än är. Ja. Och sen, just det, när jag var i gymnasiet så kom ju faktiskt Idol och så hade en sån här kidnappning som min syster anmälde mig till Idol 2007. Och så blev jag kidnappad dit, jag kom inte så långt i programmet, jag kom ett steg, jag kom till så här, jag kommer inte ihåg vad det heter, vad heter det? Slutaudition heter det. Okej. Åkte ut där. Och sen 2009 då bestämde jag för att nej, nu jävlar ska jag faktiskt, nu ska jag göra det här på riktigt. Och då sökte jag till Idol 2009. De hade sett ett klipp från den här karaoken som jag jobbade på. Och ringde upp mig och När sa, började du jobba där? det var efter gymnasiet 2007-2008. Okej. Det var alltså typ musikintresset som gjorde att du började jobba med karaoke? Eller? Ja, visst. Jag ville bara hålla på med musik. Ja. Jag älskar ju musik så att jag tog alla chanser jag kunde få. Det var bara så svårt att liksom komma igång och börja leva på musiken. Så att det var så lite trubadur-gig här och där, lite karaoke här och där på helgerna.
Levde på existensminimum liksom. Ibland var det svårt att betala hyran. Sådär. Men det var ett jävla knegande liksom. Och sen, fast det var ju kul såklart. Det var ju kul att jobba med musik. Och sen så kom ju Idol 2009, de ringde upp mig. De hade sett mig sjunga på en karaoke-scen. Alltså digitalt, och någon hade, min chef på det jobbet hade filmat när jag sjöng en Queen, Somebody to Love. Jag tror att det finns på YouTube fortfarande. Och jag är lite så här halvt. Ja, det ska jag inte ta med. Och de ringer upp mig, säger hej, vill du komma och göra audition? Ja, jag tar chansen nu. Skitnervös, går in där, kör Skid Row, 18 Alive. Ett av mina favoritband som jag nu har äran att vara med i. Och sen så vann jag Idol. Och efter det så startade jag en solokarriär. Den gick så där, men jag kunde leva på musiken. Gick med i Heat, bandet Heat, och var med där i 10 år. Och sen, på den vägen är det. När i den här resan insåg du att du som hade gått på estetprogrammet kanske inte lärt dig någonting om att driva eget företag? Du behövde ha ett eget företag för att kunna leva på musiken? Så fort jag började tjäna pengar på musiken, när jag skulle fakturera arrangörer för spelningar eller skivbolaget för såld musik, då insåg jag att jag behövde ett eget företag. Och det var ingen som hade liksom informerat om det under de här åren på gymnasiet. Vad jag vet så hade vi inte UF på skolan. Och så för mig var det så här, men vadå, företag? Jag vill ju bara liksom spela musik och vara ute och festa och ha kul. Behöver jag vara företagsam också? Ja. Och jag hade ju hjälp. Jag tog ju hjälp av min styvpappa och min bror och min riktiga pappa. De hjälpte mig väldigt mycket med att starta upp mitt första företag och lärde mig hur det funkar och sådär. Vad har du för tips till, om man tänker sig att, säg att du går på gymnasiet nu, jag vet att många som tittar och lyssnar på det här, de går på gymnasiet, de vill bli rockstjärnor eller leva på sin musik helt enkelt. Vad är ditt bästa tips till dem? Jag skulle säga så här, för det första så behöver man förbereda sig, men så är det med väldigt mycket i livet, man behöver förbereda sig på att jobba hårt. Hårt och smart. Det tar tid. Det är många år med dåligt betalt. Så att det handlar om att jobba hårt hela tiden och hela tiden försöka liksom förbättra sig själv. Förbättra sig själv som sångare, eller basist, eller gitarrist, eller producent, eller vad det nu är inom musik. Men sen så tycker jag också att det är väldigt viktigt att det finns ett bra citat. Music is spiritual, the music business is not. Och med det menar jag att musik, det jag tycker är roligt är ju att skapa. Det är lite spirituella, skapa, vara kreativ, skriva musik, producera musik, släppa musik. Men det finns en annan aspekt som är musikindustrin, som är att vara företagsam. Att ha företag, ha koll på de bitarna, ha koll på ekonomin. Och den är lika viktig. Så jag skulle säga, mitt tips är att skapa kunskap, fortsätt göra det du gör bäst, men skapa kunskap om företagsamhet. Och du behöver vara företagsam och du behöver veta vad som försiggår i ditt eget företag. Ja, just det. Ja, och i princip behöver ha ett eget företag. Ja, exakt. Och ha ett eget företag. Du behöver liksom ha lite kunskap. Eller ta hjälp och ha råd att betala för att få den hjälpen av andra. Jag har gjort en kombination. Jag har lärt mig mycket själv. Jag förstår hur det funkar till viss del, men jag tror också hjälp av, liksom jag har råd att betala. Att ha hjälp av människor som har bättre koll än jag. Ja, men det är ju bra. Jag menar, jag driver ju själv företag också. Jag tycker att det är lite grann som du säger, fast kanske inte lika mycket i andra branscher också, det här med spiritual versus, vad sa du? Music is spiritual. Ja, just det, music business is not. Just det, music. Men jag tänker att som när man, oavsett vad det är för verksamhet man driver, så vill man ju göra det man är bra på. Man vill ju fokusera på det och försöka leja bort allt det andra. Och alla de som du jobbar med i branschen, när ni är ute på turné, då hyr ni in ljustekniker och ljudtekniker, allt. Turnéledare, någon som säljer merchandise. Det finns många människor som jobbar kring turnén. Ja, precis. Är det så att ni anställer de personerna då, eller har de också egna företag? De har också egna företag, så att vi fakturerar mellan bolagen, vilket underlättar processen enormt mycket. För ifall vi skulle ha dem anställda, då skulle det också dra på oss mycket mer kostnader i form av arbetsgivaravgifter till exempel, som kan bli väldigt dyrt. Och det underlättar enormt mycket att de har egna företag, så att vi kan fakturera mellan bolagen. Ja, just det. Ja. Jag bara tänker på det nu. Känner du någon artist som inte har eget företag i dagsläget? Nej. Nej. Nej.
Nej, jag känner inte någon artist som inte har ett eget bolag. Nej. Det är ju otroligt. För jag menar, man tänker sig att man sitter på gymnasiet. Ja. Eller att man vill bli artist och så tänker man att det enda jag ska göra är att skapa musik. Ja. Men alla blir egna företagare. Ja, om du vill leva på musiken så behöver du ha ett eget företag. Ja. Och det är även så här, jag skickade en låt för att den skulle bli mixad nyss, alltså mixad och mastrad. Och, ifall man inte vet vad det är, kortfattat låta bättre. Ja. Och han har också eget företag, fakturerar. Så att, alltså även oavsett var man är, liksom, vilken nivå man är på, så har de flesta som jobbar med musik, alla jag känner, har ett eget bolag. Du kommer att hamna där till slut. Om du vill leva på din musik. Så, liksom, så enkelt är det. Ja. Och trots det så fick ni ingen utbildning i hur det är att driva eget företag på gymnasiet. Nej. Det är ju ganska konstigt. Ja. Nu kanske det är lite annorlunda, jag vet inte. Men om det är så att man går på gymnasiet och inte får den här utbildningen så kanske man ska be om den. Eller till exempel starta ett UF-företag. Det kan man också göra. Exakt. Sen så finns det mycket hjälp man kan få. Jag vet inte, jag har inte googlat just det här, men YouTube är ju fantastisk lärare också om man vill lära sig mer om hur saker funkar. Det är sant. Men jag tycker också att det är helt otroligt. För jag hoppade ju runt på 3 gymnasium. Alltså för jag visste ju inte vad jag ville göra. Nej. Ingen av de gymnasierna jag var på, oavsett program, hade någon form av utbildning om företagande eller typ så här hur man hanterar pengar. Det är så här, jag visste inte vad en momsdeklaration var förrän jag var 22. Liksom. Och jag menar bara en sån sak som moms är ganska intressant. Jag vet första gången när jag startade företag i 2:an på gymnasiet och sen när jag fick första så här preliminära självdeklarationen, då är ju det bara en sån grej som att nu ska du betala in så här och så här mycket till Skatteverket. Ja, exakt. Oj då, exakt. ska jag göra det här? Ja, precis. Var ska jag hitta de pengarna någonstans? För det är ju innan man har fått in några pengar ibland. Exakt. Så att det där är... Det är klurigt, men sen ska också sägas att det finns så enormt mycket roligt med att ha ett eget företag. Och du kan tjäna pengar på ett helt annat sätt när du har ett eget företag. Du kan vara smart och planera på ett helt annat sätt. Till exempel då, så när jag startade mitt bolag så jag ville jobba som artist, men sen insåg jag så här: oj, det finns mera möjligheter i det här bolaget. Jag kan ta fram ett ölmärke som vi har gjort tillsammans, en alkoholfri såklart. Jag kan starta en festival, jag kan prova att vara manager. Så att när jag väl hade det här bolaget så öppnades det flera dörrar att prova på andra grejer inom musikindustrin. Så att det är jäkligt kul. Ja, förlåt att jag avbryter det där, men jag vet ju också att du har dragit igång den här startupen i Sydafrika. Alltså du har ju fått det känns i alla fall så länge som jag har känt det, att du har fått en överblicksbilden av så här det funkar att driva ett företag. Och då så ser man en massa andra möjligheter, kanske också i helt andra kategorier. Det behöver inte ha direkt med musiken att göra, men så bara, men det här är en bra, jag har en affärsidé, men jag vet ju ungefär hur det funkar. Så att på så sätt så öppnar det upp andra möjligheter också. Exakt. Någonting som är väldigt viktigt för mig också, det är att vakna varje dag och kunna styra min egen tid. Vilket jag kan på ett helt annat sätt i mitt egna bolag än om jag till exempel skulle vara anställd. För då behöver jag ju liksom följa någon annans tid. Så att säga. Men det är väldigt viktigt för mig att kunna vakna varje dag och göra det jag tycker är kul. Och det möjliggör, alltså företagande möjliggör det. Så att det är en viktigare aspekt för mig än att tjäna så mycket pengar som möjligt. Och det kan jag hålla med om till 100%. Jag driver också företag och det är för att jag vill kunna göra det jag tycker är roligt varje dag. Du är ju morgonpigg, jag är ju morgontrött. Så jag väljer ju att sova in på förmeddagarna. Du stiger upp tidigt och jobbar då. Jag sitter uppe på natten och jobbar då. Alltså man gillar ju olika saker. Men oftast så är det ju så att när man är anställd då behöver man ju gilla det någon annan gillar. Exakt. Och deras tider och förhålla sig till sådana saker. Så det är ju en så grymt stor vinst. Exakt. Jag ska bara komma in på en liten detalj till. Och det är ju så, man kanske inte tänker på det här alltid, men jag menar, när du ska ta ut lön ur ditt bolag, då behöver ju du också betala arbetsgivaravgifter och alla sociala kostnader. Du får betala skatt på det. De här pengarna, alltså, det är ju, allt det där är ju skatter och de går ju direkt till staten. Så att staten kan använda de här pengarna till att till exempel då, bygga vägar och sjukhus och allt annat möjligt bra. Så att det är inte så att bara för att man driver företag så
blir det inte några pengar till staten i skatt, utan det är ju tvärtom. Nej, det är ju där pengarna till statens grund, alltså det är grunden till pengarna i staten, företagande, eller företag. Företag är liksom grunden till pengar till staten. Alltså det är ju företag som anställer människor, betalar inkomstskatt, arbetsgivaravgifter, går bolagen bra, bolagsskatt. Du har ju momsen när folk går och handlar. Alltså det är ju så flödet ser ut. Så att man har jävligt kul i företag när man lyckas med sin verksamhet. Man gör också jävligt mycket nytta. Och om du inte skulle göra vinst, vad ska hända då? Då blir det inte så bra. Då kan jag inte bedriva min verksamhet. Jag behöver kunna göra vinst för att kunna göra det jag gör om dagarna. Ja, jag menar det. Nej, men så att, det är ju, men jag tänker det är en sån här trivial fråga på ett sätt. Ja. Men om inte du skulle göra vinst, då skulle ju du behöva göra något annat för att få in pengar. Exakt. Då skulle du få mindre tid till musiken. Alltså, det vill säga och så blir det inget företag och så blir det mindre skatteintäkter dessutom. Så att, och tänk dig vilken waste det skulle vara om du skulle gå runt och göra någonting som du tyckte var tråkigt om dagarna istället för att göra det du tycker är bra på, skapa musik som så glädjer så många andra människor. Så att jag menar, ju fler människor som kan pyssla med det de tycker är kul och dessutom är bra på, desto bättre blir det ju för alla. Entreprenörskap är det vackraste vi har i Sverige. Bold statement. Ja, men det skulle jag fan säga. I världen skulle jag nog kunna sträcka mig till att säga. Att det skapas, att folk skapar, testar idéer, det är innovation. Det är så vi har liksom hamnat där vi är idag. Det är framsteg inom allt, teknik, liksom, medicin. Att folk har möjligheten och incitamentet då också att om jag gör det här bra så får jag skörda frukten av det. Och den är ju också hur viktig som helst. Och liksom se vart vi är. Vi har åstadkommit så jävla mycket. Och det där tror jag man glömmer bort ibland. Det är ofta man tänker, som du säger, incitamentet är ju till mångt och mycket att då kunna pyssla med det som man tycker är kul på dagarna. Det finns en ekonomisk aspekt i det också. Och när ett företag har gjort någonting jättebra och går med mycket vinst så händer det ibland att de får kritik för det. Och då vill ju alla ha en del av den här vinsten. Men det är ju inte så många som vill ha en del av förlusten för alla företag som går dåligt. Och det är många företag som går dåligt. Det är många som går in med risk. Man lägger in i princip sina husnycklar på bordet för att man pantsätter huset för att man riskerar då allt man äger och har för att starta ett företag. Och så plötsligt när det går bra, då vill alla andra ha en del av kakan. Men det var ingen som ville stoppa in sitt hus i den här riskdelen. Det är jäkligt lätt att riskera andras pengar. Ja, men riskera andras pengar. Exakt så. Ja, men det låter bra. Men du, då tycker jag att vi får tacka dig så mycket för den här fina diskussionen. Är det något mer du vill tillägga? Om de ska lyssna på en låt nu efter det här. Då tycker jag att de ska... Då tycker jag så här. Lyssna på nya Skid Row-albumet. Ja, men du kan ju inte ta en egen låt. Va? Det går ju inte. Varför då? Det är mitt företag. Jag vill att företaget ska gå bra. Ja, det är sant. Nu går ni in och lyssnar på Skid Row och sen så går ni in på min YouTube-kanal och så lyssnar ni på lite covers där. För där släpper jag lite covers då och då. Så. Jag har också tips. Higher med Erik Grönvall. Higher med Erik Grönvall. Den lyssnar ni på direkt. Den är jävligt bra. Det är en vacker låt. Men nu avslutar vi det här. Ja. Tack. Tack Simon. Tack. Tack Erik.